Haha, jag lurar er guys. Ni tänkte säga att jag inte skulle prata med er. Nej. Men vilken video jag reagerade på, det vet vi inte. Det vet inte ni. Men jag har länkat den i beskrivningen. Vad reagerar jag på den här gången? Ja, lite. Jag prankar er att inte titta. Jag lurar er lite med att det ska bli vänsterhåll. Jag lurade lite. Yes, kul. Det är ju samma prank som Markiplier. Att man också tittat på något men inte visar. Men den videon jag reagerar på finns länkad i beskrivningen. Yes. Jag tittade inte på hela men nästan hela. Yes. Då ses vi i nästa klipp. Gilla, kommentera, prenumerera, så brinklockan dela. Så missar ni aldrig nästa klipp. Ciao!